IT-programmets styrkeområde är att det, vi ger en gedigen utbildning, god kvalitet och vi har väldigt, väldigt roligt. IB program is its flexibility, breadth and its depth. It offers a wide range of subjects, therefore its breadth in terms of the number of different subjects that you are required to study. Att vi är duktiga på just IT-utbildning här på IT-gymnasiet i Skövde är att vi som enda skola i Skövde fått möjlighet att ge teknik-4-utbildningen, det vill säga ett fjärde år på gymnasieutbildningen, teknikprogrammet.